God jul allihopa! Välkomna till en ny julvideo! Christmas Holiday Jul Pokémon! Idag! Ja! För det här ska vara ett kärleksspel. Ska vara jul och kärlek i allt spel. Men då kör vi! Om ni har missat första delen så finns den länkad i beskrivningen. Om ni vill kolla in det. För den kom för typ 2 år sedan, i 2015 i jul. Men nu kör vi. Play. Och så är det. Continue. Och sen ska vi hålla in så länge vi bara kan. Och vi har minuter på oss. Och så måste vi akta innan han tittar. Och jag vet inte hur mycket vi ska köra här idag. Nej. Vi har redan kommit till bra bit. Och inte nu. Ni ser, han tittar och vi får inte, de får inte kyssas under tiden när han tittar. För då förlorar jag. Skynda, skynda, skynda. Det måste vi också göra, annars förlorar vi ett liv. Ja. Kör igen. Skynda innan han tittar. Åh nej! Inte förlora något liv. Vi får vänta tills han har slutat titta då. Ja. Så nu kör vi igen. Kom igen, kom igen. Vi måste vinna. Kom igen. Det måste vi också göra. Och då tittar han igen. Ja. Vänta lite. Och tiden är snart slut. Kom igen. Vi klarar det. Yay! Good job! Bra jobbat! Ja. Och vill ni se fler så här. Vill ni se fler delar här när jag sitter och spelar där, så kommentera det. Så kanske vi... Jag vill nog bara spela här en gång till. För min GB-datorn kanske tar slut för snabbt. Så jag vet inte så... Jag vet inte om jag ska fortsätta. Men det var good job. High score. 1503 poäng. Ja. Next. Ja. Men nu ska vi inte köra. Nej. Trycker menu. Ja, tack för en lite korta jul-Pokémon-videon idag. Med kärlek. Tror jag... Förlåt. Jul gillar jul, kommentera och jul för mig det. Så ses vi i nästa julvideos. God jul och hejdå!